nada, vai assistir o salário que você toca. Yep. Ja, det är bra. Tack. Den blir svår att hitta. Ja, det blir lätt att hitta. Vad går den över där eller? In the bunker. Down in the bunker. Kan du jobba det? Hittar man de båda lättare, Krubbe? Jajamän. Man behöver inte leta efter den. Precis innan bunkern också. Kulleboll. God luck, Kjölle. Ja, jag får se för att spelar jag kass och sen är jag så bra. Vadå, får se vadå? Ta ett riktmarket, Tony, håller du den? Ta ett exakt riktmarket, håller du den? Jajamensan. Vad fan? Ska du ha en provisorisk fråga? Ja, det är det. Tack och hej! Har ni stått färdigt nu, grabbar? Ja, vi tror